Bianca Ingrosso är blåsväder efter samarbetet. Det här är en bluff. Bianca Ingrossos samarbete med stora klädjätten har visat sig vara en bluff. Bianca Ingrosso är affärskvinnan bakom det ständigt växande skönhetsföretaget Kaja. I hennes familj är framgång inget ovanligt, men när hon 2020 sålde 51% av bolaget för 250 miljoner stack hon helt klart ut från sina familjemedlemmar. För bara några år sedan blev hon ekonomiskt oberoende och bor idag på Östermalm i en lägenhet som är värderad till 12,9 miljoner kronor. 300 000 kronor för en YouTube. Som en av Sveriges största influencer har hon stor inverkan på sina 1,4 miljoner Instagram-följare som till stor del består av unga tjejer. Biancas manager, Vanessa Lindblad, har tidigare berättat hur mycket ett enskilt samarbete kostar för ett företag. Det kostar 300 000 kronor för en YouTube, säger hon i dokumentären Imperiet Bianca. Bröt löftet. Trots framgångarna med det egna företaget har hon inte slutat göra samarbeten med andra. Nu riktas kritik mot ett av dessa. Det var under våren 2022 som Ingrosso valde att samarbeta med den svenska klädjätten Gina Tricot, något hon kanske inte skulle gjort. Kampanjen gick under namnet Gina Tricot Forest, där löftet var att en hel skog skulle planteras och fyllas med bikupor. Jag tycker att det här är helt fantastiskt faktiskt, sa Bianca om kampanjen på sin YouTube-kanal. Nu har SVT besökt Kalundborg i Danmark, platsen där skogen skulle planteras. De kunde avslöja att skogen istället ägs av 150 privatpersoner och 20 företag. Gina Tricot visade sig vara ett av företagen och äger 503 träd, som SVT kan avslöja inte räknas som en skog. En bluff. Om kunder betalade 10 kronor extra skulle de gå till bikuporna, men endast 2 bikupor finns på plats i skogen som klädjätten skulle fylla. 2 bikupor som de betalat för i 2 år, en tid som nu löpt ut. SVT Väst kunde även avslöja att Gina Tricot köpt träd för 80 000 kronor, och att de extra 28 000 kronorna de fick in mynnade ut i 2 bikupor. Enligt en expert SVT talat med ska Bianca fått omkring 5-10 miljoner för samarbetet. De pratade även med Mats Lindblad, professor i skogsekologi, som på frågan om han skulle kalla det hela för en bluff svarade: ja, det skulle jag nog våga påstå, att det här är en bluff. Bianca har avbytt en intervju med SVT och hänvisar alla frågor till Gina Tricot. Jag kan helt ärligt säga att det bara var goda intentioner med hela den här kampanjen, säger Rebecca Watkins som är global hållbarhetschef på klädföretaget i en intervju med SVT Väst. Hon kan hålla med om att löftet som inte visade sig stämma, att Gina Tricot skulle ha en helt egen skog, var olyckligt formulerat.